välkomna till Breda vägen 24 i Norrköping nu. I det här huset växer lille John Peter Kai Harrison upp. Och här bor han i ett rum och kök tillsammans med brorsan Mikael och naturligtvis lilla mamma. Fast hon verkar inte vara hemma. Mamma! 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 Lilla mamma! Lilla mamma! Men titta! Det var lustigt! Här låg en gång faktiskt Östra Eneby kyrkskola. Där ju Peter Harrison gick i skolan under sina första år. Och på den här platsen kan man säga att två Peters riktigt stora intressen grundlades. Vilket var det första intresset? Teater. Vi spelade en examenspjäs där han var clown och jag cirkusdirektör. Och det andra intresset? Denna clown älskade pannbiff. Mat. Att pannbiffar och annan mat var Peters stora intresse, det är rätt svårt att förstå när man tittar på den här bilden, för övrigt Peters realexamen. Grabben är nästan lika smal som sin egen slips. Men den slanka figuren, den kan ha kommit sig av att Peter höll på med sport. Samma sport som Björn Borg för övrigt. Ja, inte tennisspelaren utan simmaren Björn Borg. Sälhunden från Peking kallad. Björn Borg, han satte inte mindre än 35 svenska simrekord. Simmaren Peter Harrison lär enligt obekräftade uppgifter åtminstone ha tangerat svensk rekord i 50 meter sim. Och platsen, den var här i det gamla varmbadhuset i Norrköping. Men består då livet blott av pannbiff och vatten? Livet måste ju få flöda av vin. Eller åtminstone pilsner. Eller kanske inte för mycket pilsner, för då blir man en knäpping. Ja, Peter Harrison och hans gamla favoritkrog, Knäppingen. En annan knäpping, det var ju den tappre soldaten Schweik. Ni vet, den lille mannen som lurade österrikiska armén genom att spela lite mindre vetande. Där är han förresten, Schweik. Och titta där. Där är den tappre soldaten Peter Harrison. Och det var ju på den här scenen i Norrköping som det hela utspelade sig. Ja, så har vi väl vävt ihop Peter Harrisons ungdom i tre ord. Teater, pilsner och pannbiff. Det är egentligen bara en sak vi har missat. Lilla mamma!